I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Herren vare med er. Vi firar den första söndagen i advent och går in i ett nytt kyrkoår. Och under adventstiden förbereder vi oss på att ta emot Kristi födelse, när Gud själv blir människa och i sig själv upprättar allt skapat. Allt det materiella, kropp, mat och dryck, sexualitet, får på det sättet sitt mål i Kristus. Men så fort allt det blir ett mål i sig själv, så för det bort från Gud. I dagens andra läsning så skriver Paulus till oss: nu är vår räddning närmare än när vi kom till tro. Och ger oss uppmaningen: låt oss leva värdigt som det hör dagen till. Inte med festande och drickande, inte med otukt och orger. Och mitt i den begynnande julkommersen vi ser så här år, så får det bli en påminnelse till oss om vaksamhet och nykterhet. Samt en biktspegel förstås till vår syndabekännelse. Låt oss be och bekänna. Jag bekänner inför dig, helige och rättfärdige Gud, att jag har syndat med tankar, ord och gärningar. Jag har inte älskat dig över allting, inte min nästa som mig själv. Genom min synd är jag skyldig till mer ont än jag själv förstår och har del i världens bortvändhet från dig. Därför ber jag om hjälp att se och bryta med mina synder. Förlåt mig för Jesu Kristi skull. Till dig som ber om dina synders förlåtelse säger jag på vår Herre Jesu Kristi uppdrag: dina synder är dig förlåtna. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Gud vår Fader, tack för att vägen till dig alltid är öppen genom Jesus Kristus. Hjälp oss att leva i din förlåtelse. Stärk vår tro, öka vårt hopp och uppliva vår kärlek. Amen. Helige Herre Gud, helige starke Gud, helige barmhärtige frälsare, du evige Gud, förbarma dig över oss. Herre, förbarma dig. Herre, förbarma dig. Kriste, förbarma dig. Kriste, förbarma dig. Herre, förbarma dig. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Gloria, gloria, in excelsis Deo. Herre Gud, himmelske konung, Gud, Fader allsmäktig, vi tillber dig, vi prisar dig, vi ärar ditt namn. Gloria, gloria.
Jesus Kristus, Faderns enfödde son, Herre Gud, Guds lam, du som borttager världens synd, förbarma dig. Du som sitter på Faderns högra sida, tag emot vår bön. Gloria, helig, du alena Herre, du alena den högste Jesus Kristus, med den helige ande i Guds Faderns härlighet. Amen. Gloria, gloria in excelsis Deo. Låt oss be. Herre Jesus Kristus, du som kommer i din kyrka, uppväck med din kraft våra hjärtan, så att vi med glädje kommer dig till mötes och hälsa dig som vår konung. Du som är Fadern och den helige ande, lever och råder från evighet till evighet. Vi lyssnar till Herrens ord idag på första advent. Första läsningen är hämtad från Sakaria 9. Ropa ut din glädje, dotter Sion. Jubla, dotter Jerusalem. Se, din konung kommer till dig. Rättfärdig är han. Seger är honom given. I ringhet kommer han, ridande på en åsna, på en ung åsnehingst. Jag ska förinta alla stridsvagnar i Efraim, alla hästar i Jerusalem. Krigets vapen ska förintas. Han ska förkunna fred för folken, och hans välde ska nå från hav till hav, från floden till världens ände. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Thank you.
Andra läsningen kommer från Romarbrevet 13. Ni vet vad tiden lider. Det är dags för er att vakna. Ty nu är vår räddning närmare än när vi kom till tro. Natten går mot sitt slut och dagen är nära. Låt oss då lägga av oss mörkrets gärningar och ta på oss ljusets rustning. Låt oss leva värdigt som det hör dagen till. Inte med festande och drickande. Inte med otukt och orgier. Inte med strider och avund. Nej, ikläder Herren Jesus Kristus och ha inte så mycket omsorg om det jordiska att begären väcks. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Lyft era hjärtan till Gud och hör dagens heliga evangelium. Så skriver evangelisten Matteus. När Jesus och hans lärjungar närmade sig Jerusalem och kom till Betfage vid Olivberget skickade Jesus iväg två lärjungar och sa till dem: gå bort till byn där framme så hittar ni genast ett åsnesto som står bundet med ett föl bredvid sig. Ta dem och led hit dem. Om någon säger något så ska ni svara: Herren behöver dem, men han ska strax skicka tillbaka dem. Detta hände för att det som sagts genom profeten skulle uppfyllas. Säg till dotter Sion, se din konung kommer till dig, ödmjuk och ridande på en åsna och på ett föl, ett lastdjurs föl. Lärjungarna gick bort och gjorde som Jesus hade sagt åt dem. De hämtade åsnan och fölet och la sina mantlar på dem och han satt upp. Många i folkmassan bredde ut sina mantlar på vägen. Andra skar kvistar från träden och strödde dem på vägen. Och folket, både de som gick före och de som följde efter, ropade: Hosianna, Davids son, ära till Gud på höjden.
Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Vad bättre att söndagen efter vi firat Kristi återkomst än att fira hans ankomst. Herren är den som kommer, den ankommande. Och advent betyder ju just ankomst. Och kanske går dina och mina tankar då till kanske till flygterminalens ankomsthall. Kanske till någon tågperrong där vi stått och väntat på ett inkommande tåg. Kanske till blicken vi kastat till garageuppfarten i väntan på någon som ska komma till oss, en god vän eller släkting. Sådan som vi befarar inte blir så mycket av denna jul. Vid en sådan ankomst så letar vi efter kända signalement. Gaten på flygplatsen, tågnumret, biltypen, ansikten, kroppsspråk, vad vet jag. Vi får ett sms kanske, något typ av signalement på ankomsten. Kanske leder ordet ankomst till tankarna på BB i väntan på ett nytt barn som kommer till oss. Jag minns första gången vi väntade barn och hur det skilde sig från det tredje barnets ankomst då man trodde att man kunde det här med barn. Att det behövdes barnvagn och blöjor och skötbord, bilbarnstol och så vidare. Och väntade på bebisen som skulle komma. Men så blev det ju så tydligt att det var ju inte först och främst en bebis som kom, utan det var ju en person. Det blir så tydligt när vi ställer in oss på en viss sak att verkligheten oftast överraskar oss. Längtan och förväntan är ju starkt sammankopplade. Men det betyder ju inte alltid att det stämmer överens med verkligheten. Och det hör till Jesu liv att han under sitt jordiska liv sällan blir mottagen som den han är. Evangelisten och aposteln Johannes sammanfattar detta i sin prolog om Jesus. Han kom till det som var hans, men hans egna tog inte emot honom. Tog man emot Jesus så var det möjligtvis som lärare eller profet, som i dagens läsning. När han uppenbarar sig som den han är så blir han oftast avvisad, vilket är vad som sker efter dagens evangelium här. Att Jesus blir mottagen, att han inte blir mottagen, beror ju på ett plan, på vad man då förväntade sig av Messias. Det var två typer av Messiasfigurer som verkade avteckna sig i profetorden om Messias. En var en segrande konung som skulle komma med militär makt, rensa bort ockupationen och återställa landet så som det var i Salomo, kung Salomos glansdagar. Och på samma gång så avtecknades en figur, en lidande tjänare som kommer för att försona folket med Gud. Men då som nu så ville många ha snabba och synliga resultat. Och vi kan ana vilken typ av Messias många då ville se. Folk i allmänhet förväntade sig troligtvis också mer av ett konungsligt intåg i Jerusalem. När den romerska ståthållaren red in brukade vara med en eskort av beväpnat kavalleri som red ut ur staden först för att möta upp. Och jämförelse med detta ganska majestätiska intåg så blev ju kanske Jesu intåg på åsnan lite löjeväckande. Men för vissa så förde detta tankarna till just det som Zakaria skriver i sin profetia.
hur Gud ska förinta alla stridsvagnar i Efraim, alla hästar i Jerusalem, krigets vapen ska förintas. Och detta säger förstås någonting om den sortens kung som Jesus inte är. Nämligen den vars makt bygger på stridsvagnar med många hästkrafter och manipulerande propaganda. Och vi kan tänka på Jesu stillsamma ord till Pilatus. Mitt rike är inte av denna världen. Med tanke på alla vapenskramlande riken som kommit och gått under historiens gång, så är uttrycket i dagens andra läsning väldigt talande. Tiden lider. Då, på den tiden, led de av ockupation och förtryck. Idag lider vi av skuld, ekologisk kris, försämrad psykisk hälsa bland annat. Och det är klart att när vi går med nedböjda huvuden som inte orkar alltid se upp omkring oss, så är det lätt att våra omständigheter påverkar vad vi förväntar oss och väntar oss. Och då kallar aposteln oss idag till vaksamhet så att vi känner igen Jesus i det som kommer. Och det gör vi i dagens evangelium på flera sätt. Jesus är den som uppfyller och fullbordar det som är sagt och skrivet om honom. Och i adventstiden får vi ösa ur alla skriftordets profetior om Jesus och ser hur det uppfylls på ett sätt som Jesus inte mänskligt sett kunde påverka. I julen läser vi bland annat i Jesaja om hur oxen och åsnan känner igen sin Herre. Skapelsen vittnar trofast om Guds närvaro även när den mänskliga lovsången har tystnat. Men åsnan känner också igen sin Herre specifikt genom att vara ett lastdjur att bära på bördor. Han känner igen sin Herre i erfarenheten av att vara fastbunden, som Jesus också senare blev. Men framförallt så känner åsnan igen sin Herre genom att bli löst, att bli befriad och ledd till Jesus. Jesus vill under denna adventstid också lösa oss, befria oss, inte minst från de bilderna vi har och gör oss av honom. Av Gud, av tillvaron, bilderna vi har om oss själva och vår egen roll här på jorden. Och det gör att vi ska ta emot honom som han verklighet kommer till oss. Vi gillar ju inte vanligtvis när folk sätter sig på oss. Men åsnan bar faktiskt en mycket liten del, en bråkdel av den bördan som nu finns på hans rygg. Det är istället Jesus som tar den största bördan på sig. På hans rygg, på Jesu rygg, rider han som i sin kärlek bär och gör sig till ett med hela världens skuldbörda för att försona oss med Gud. Jesus känner vi igen som den kommande, han som kommer. Han kommer in i historien. Han kommer till Marias livmoder. Han kommer till Betlehem, till Egypten, till Nasaret. Han kommer till de fattiga, till de blinda, till lama och sorgsna. Och vi får i vår igenkänning av Jesus med Guds folk stämma in i Psaltaren 118. Välsignad är han som kommer. Det gör vi varje gång vi firar mässa, när vi sjunger helig. Verkligheten är alltid så mycket bättre än bilden. Och tack och lov att Jesus inte i första hand kommer med det jag själv tror jag behöver.
utan just med det som jag verkligen djupa sätt behöver. Och på samma sätt som Jesus säger om åsnan att han strax ska skicka tillbaka den, så kallas också vi och sänds i gudstjänsten. Vi sänds som åsnan förmodligen gjorde också tillbaka till vår vardag. Men vi sänds aldrig tillbaka som samma människor. För när vi en gång har befriats för att tillhöra Herren, så sker en förvandling med våra liv. Oftast stillsam och gradvis, men ibland också ett omtumlande och stark. Men oavsett detta så leder det alltid till att vi blir mer lika honom som vi har kallats att tillhöra och som vi strax ska få ta emot i nattvardens sakrament. Låt oss i denna adventstid allt mer ställa in oss på att ta emot honom som han verkligen kommer till oss. Amen. Ära vare Fadern och Sonen och den helige Ande, nu och alltid och i evigheters evighet. Amen. Så får vi stå upp och stämma in i kyrkans tro och bekännelse. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedestigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Låt oss så be vår kyrkas förbön. Du som sände din son som herre och konung för alla folk. Inför dig kommer vi och ropar för oss själva, för alla människor och för hela din värld. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Vi ber för din kyrka i hela världen, för kyrkans alla herdar, för vårt stift och dess biskop. Sänd goda medarbetare så att din församling växer till och blir ett stöd och ett hem för allt fler. Låt alla människor nås av ditt goda budskap och låt det förvandla vårt samhälle. Vi ber för vårt pastorats diakonala arbete, för Märja, för Inger och Barbro. Välsigna dem och ge dem styrka, kraft och kärlek. Vi ber för Svenska kyrkans internationella arbete och julkampanjen som börjar idag. Herre, hör vår bön. Och låt vårt rop komma inför dig. Vi ber för alla folk och stater, för alla med makt och inflytande, för våra makthavare och politiker. Gud, sänd din ande över vårt land. Vi ber om vishet och vägledning för alla som har ansvar i samhället, folkvalda, riksdag och regering. Vi ber om ett frimodigt ledarskap som strävar efter det gemensamma bästa på
bortom egna intressen. Vi ber om fred och rättvisa över hela världen, särskilt där människor förföljs för sin tros skull. Gud, ge världen hopp i din kärlek och tillit i din nåd. Herre, hör vår bön. Och låt vårt rop komma inför dig. Vi ber för alla sjuka, döende och ensamma, alla förföljda och hemlösa, för alla som förlorat sitt arbete och sin försörjning, för alla som känner oro inför framtiden. Kom oss nära med din helige Andes kraft och hjälp oss att leva i tillit till dig. Ge alla som känner oro och fruktan för smitta och sjukdom den frid som bevarar hjärtat och tanken i förtröstan på din hjälp. Hjälp alla som arbetar för att lösa frågan om vaccin och botemedel. Ge vishet och kunskap till framgång och resultat. Vi ber för all vårdpersonal. Ge dem uthållighet, kraft, tålamod, vila och tid för återhämtning. Vi ber att pandemins framfart ska upphöra. Vi ber för alla som lever på flykt och i flyktingläger under svåra omständigheter. Vi ber för alla människor där mat och vattenbrist råder. Ge tröst och läkedom åt alla lidande människor och låt den få märka din kärlek och närvaro. Låt en dag komma snart då du befriar skapelsen från allt lidande. Herre, hör vår bön. Och låt vårt rop komma inför dig. Vi ber för oss själva, för vårt pastorats församlingar, Fuxen och Åsbräcka, Västerlanda och Hjärtum, för alla som bor här, för alla som firar gudstjänst via webben. Vi ber för alla konfirmander, för barn och ungdomar i vår kommun. Låt dem få känna sig trygga och sedda. Vi ber om ditt rikes utbredande i vår bygd. Tack för att vi kan lita på att du är med oss också när livet är svårt. Hjälp oss att under detta nya kyrkoår ta emot dig i våra liv och i våra församlingar. Låt ditt ord och dina sakrament ge oss ny kraft och glädje. Vi ber för vår kyrkoherde Markus, för alla präster i vårt pastorats församlingar. Idag ber vi särskilt här i Hjärtum för Christian. Välsigna dem, ge dem vägledning och kraft i deras tjänande. Vi ber för dem som står oss nära, familjer, släktingar, vänner och arbetskamrater. Och för det vi tyst vill nämna inför dig. Skänk oss din nåd så att vi tjänar Kristus i varandra och älskar som han har älskat oss. Herre, hör vår bön. Och låt vårt rop komma inför dig. Vi ber för henne som har tagit sig från oss genom döden, nämligen för Rut Alfhild Axelsson, som dog i en ålder av 91 år, 4 månader och 2 dagar. Gud, vi ber för alla som sörjer. Omslut om med din tröst. Låt evighetens ljus lysa för levande och döda. Och Herre, när vi en gång ska skiljas från detta livet, gör oss då beredda på att möta dig ansikte mot ansikte. Herre, hör vår bön. Och låt vårt rop komma inför dig.
Allsmäktige Gud, av allt hjärta längtar vi efter att din son ska komma. Förbarma dig över oss och ge oss din hjälp att här på jorden leva öppna för evigheten. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Herre, från dig kommer allt, och ur din hand ger vi dessa gåvor åt dig. Ta emot dem och låt vår gudstjänst här i tiden fullbordas vid den stora måltiden i himlen. Genom Jesus Kristus, vår Herre. Amen. Upplyft era hjärtan till Gud. Låt oss tacka Gud, vår Herre. Allena han är värd vårt tack och lov. Ja, sannerligen du ensam är värd vårt lov. Allsmäktige Fader, helige Gud. Dig vill vi prisa och välsigna genom Jesus Kristus, vår Herre. Honom sände du när tiden var inne att förkunna glädjens budskap för de fattiga, frihet för de fångna och syn för de blinda. Genom honom gör du allting nytt idag och då han kommer åter i härlighet. Därför vill vi med dina trogna i alla tider
Och med hela den himmelska härskaran prisa ditt namn och tillbedjande sjunga. Helig är du, Gud. Hela skapelsen lovar dig. Du som ger liv åt allt. Genom alla tider samlar du åt dig ett folk. Och lovsången till din ära ska aldrig upphöra. Kommer din ande till oss och dessa våra gåvor av bröd och vin. Så att vi genom dem får del av Kristi kropp och blod. Den natt då han blev förrådd tog han ett bröd. Tackade, bröt det. Gav åt lärjungarna och sa, tag och ät, detta är min kropp som blir utgiven för er. Gör detta till min åminnelse. Likaså tog han bägaren, tackade, gav den åt lärjungarna och sa, drick av den alla. Denna bägare är det nya förbundet genom mitt blod. Som blir utgjutet för många till syndernas förlåtelse. Så ofta ni dricker av den, gör det till min åminnelse. Stort är trons mysterium. Din död förkunnar vi, Herre. Din uppståndelse bekänner vi, till dess du kommer åter i härlighet. Vi firar inför dig, helige Fader, åminnelsen av din sons lidande och död, uppståndelse och himmelsfärd, och väntar hans återkomst i härlighet. Gör oss till ett i kärleken, så att vi kan vara Kristi kropp i världen, och uppenbara hans liv till fred och läkedom för alla människor. Din är all ära och härlighet, med din enda son och den heliga ande, från evighet till evighet. Amen. I den heliga ande och med alla dina trogna ber vi den bön som din son har lärt oss. Vår Fader, du som är i himmelen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himmelen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder. Liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning. Utan rädda oss från det onda. Ditt är riket. Din är makten och äran i evighet. Amen. Herre Jesus Kristus, du som sa till dina apostlar, frid lämnar jag kvar åt er, min frid ger jag er. Se inte till våra synder utan till din kyrkas trohet och ge henne frid och enhet efter din vilja. Du som lever och råder i evighet. Amen. Brödet som vi bryter är en delaktighet av Kristi kropp. Så är vi, fastän många, en enda kropp, ty alla får vi del av ett och samma bröd. Herrens frid vare med er. O Gud, som tar bort all världens synd.
se Guds lamm som tar bort världens synder. Saliga de som är bjudna till lammets måltid. Kom, nu är allt tillrätt. Kristi kropp för mig. Låt oss be. Herre Davids son, du har på nytt kommit till oss i det sakrament som vi har firat. Ge oss kraft att med hela vårt liv förkunna din frid. Och låt oss en gång få del i det rike där du ensam är konung. Du som lever och råder från evighet till evighet. Amen. Kollekten idag tas upp till ACT, Svenska kyrkan. Det som förut heter Lutherhjälpen. Och det kan läggas i bussarna på vägen ut eller också ges via Swish. Det är början på julinsamlingen som pågår nu under fastan. Eller under adventstiden, ursäkta. Och det är också så att det firas alltjämt gudstjänster i pastoratet. Vi hänvisas till hemsidan, det enkla sättet att få reda på var och när gudstjänster firas och vilka som firas bara digitalt och vilka som också behöver bokas för att vara med nu när vi bara får vara 8 personer. Efter gudstjänsten här i Hjärtans kyrka så finns det möjlighet för dem som har följt via nätet att komma hit och ta emot sakramentet. Ungefär en halvtimme efter gudstjänstens slut fram till 11:30 cirka. Då kommer också kyrkan vara öppen för en stunds enskild andakt för de som vill komma hit in då. Med detta sagt så får vi stå upp och avsluta vår gudstjänst genom att sjunga psalm 108, verserna 1, 2 och 5. Mm.
emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevara er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vara er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er sin frid. I Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen. Thank you.